Jag har problem och det hoppas jag att innehållet i den där lådan ska kunna hjälpa mig med. Det är nämligen så att när jag började fota med blixt så ärvde jag mer eller mindre de här blixtarna. De som kan någonting om blixtar vet att det här är ju kanske de mest budgetblixtarna som Elechrome har. Och jag har ju använt dem i studion i många år och de har ändå fyllt sitt syfte. Men det har varit en del saker som jag på senaste tid verkligen inte känt mig nöjd med. För det första så fotar jag ju mycket barn och alla som vet hur en ettåring rör sig vet att de är väldigt snabba under fotograferingen. Och därför så behöver jag också fota väldigt snabbt. Och nu har jag en väldigt snabb kamera som jag jobbar med i studion. Men eftersom blixtarna är både gamla och ganska långsamma så hänger de inte riktigt med. Och det blir ett problem för jag går miste om fina uttryck och andra saker som händer på en sekunds ögonblick. För alldeles för många bilder blir helt kolsvarta och jag får slänga dem. Och ett annat problem är att blixtarna går bara att sänka till en viss nivå, vilket också gör att jag måste ha en viss bländare, vilket gör att jag inte får särskilt kort skärpdjup i bilderna. Och på vissa bilder, till exempel nyföddbilder, då vill man ju faktiskt ha en suddig och fin bakgrund ibland och bara ett ansikte eller något annat i fokus. Så det har jag tänkt att jag ska ändra på. Här har vi grejer. Så i den här lådan så är det alltså 2 helt sprillans nya studioblixtar. Laddare, papper, reflektor och själva blixten. Vi kan lyckas koppla ihop de här nu då. Jag kan typ inte tro det är sant. Vi kollar igen då. Alltså det här är ett skämt typ. Alltså, mind blown. En annat stort plus till att jag valde just de här är att de här blixtarna är trådlösa. För jag har ju faktiskt inte jättemycket yta att röra mig på i min fotodel. Och därför känns det himla skönt att bara slippa sladdar och snubbla på grejer och att barn och kunder också behöver kliva över dem hela tiden. De här blixtarna kan man ladda samtidigt som man fotar, vilket jag tycker låter toppen, för jag hade inte velat ha att det bara var ett batteri. Sedan så nämnde jag ju bländaren och det ska jag prova nu, men det finns också en annan väldigt stor anledning som gjorde att jag tror att de här blixtarna kommer passa mig perfekt och det ska jag också testa och visa dig. Alltså ser du vad jag ser? Det är nämligen så att i blixtar så finns det en lampa som man kan se hur ljus kommer falla, som kallas för modelinglampan. Men i de här blixtarna, där är det en LED-lampa som man också kan ställa in vitbalansen på. Vilket alltså blir perfekt när man filmar och det gör ju jag jätteofta. Och nu till den sista stora prövningen då. För med min tidigare utrustning då kunde jag gå ner till Blender 3,5 eller kanske 4,5 innan det blev alldeles för ljust i bild. Och det är ju kanske inte jätteroligt, speciellt inte när man fotar nyfödd foto. För då kanske man vill att bebisen ska vara i fokus och detaljerna här ska vara lite mer suddiga. Oj, vad skillnad det blir. Och sen så om man provar Blender då, kanske 2,5 istället. Jag är så nörd men alltså jag blir typ gråtfärdig. Alltså det här blir så himla bra. Och jag inser nu hur himla mycket jag saknat detta. Och de här blixtarna kanske inte är något som man köper i allra första hand. Utan jag har ju klarat mig jättelänge på de andra. Men nu jobbar jag heltid med detta. Och jag har verkligen jobbat så himla mycket för detta. Så det känns bara verkligen jättekul att ha bra utrustning och bra grejer att jobba med nu när detta faktiskt är mitt heltidsjobb på riktigt. Om du tycker det har varit lite svårt att hänga med i den här videon på grund av alla kameraord och alla begrepp så har jag en perfekt video till dig som du kan kolla på här nu efter denna.